Välkomna tillbaka. Jag heter Ludvig Svensson och är Life Science-analytiker här och ska moderera Abliva och Simon Magnus Hansson. Kör bort. Tack Ludvig. Ja, som sagt, Magnus Hansson heter jag och är medicinsk chef på Abliva. Och på Abliva så forskar vi om och utvecklar nya läkemedel för en sjukdomsgrupp som heter mitokondriella sjukdomar. Så vårt mål är att förbättra livet för patienter som har drabbats av de här sjukdomarna. Lite highlight för vårt bolag. Vi är då fokuserade på att bli ett världsledande företag inom detta nischområdet, mitokondriell medicin. Jag ska strax komma till vad mitokondrier är. Så vårt mål är att förbättra hälsa globalt. Men hos en liten grupp individer som har en väldigt svår sjukdom. Och det som gör att vi kan göra det är att vi har väldigt lång och stor erfarenhet inom detta område. Jag och han som grundade bolaget har arbetat från ett vetenskapligt och medicinskt perspektiv med de här sjukdomarna i ett par årtionden. Och vi har också lång erfarenhet med nya rekryteringar i bolaget, inte minst för VD Ellen Donnelly. För läkemedelsutveckling. Så vi är ett litet team, men vi har bra kapacitet både när det gäller R&D, alltså forskning och utveckling. Och vår ambition är att bygga en portfölj av nya innovativa läkemedel. Så vi har, framförallt har vi vår huvudprodukt, KL333, och vi har en andra produkt som också är redo att gå in i mänskliga studier. Båda de här är så kallade first in class, alltså det är helt nya produkter, nya verkningsmekanismer. Och det är ett sjukdomsområde där det inte finns någon behandling idag. Jag kommer framförallt prata om KL333, där vi nu är mitt i en fas 2-studie. Och för er som känner till läkemedelsutveckling så är det olika faser. Fas 2 är ungefär mitt i, men eftersom detta handlar om ovanliga sjukdomar så är det en accelererad utvecklingsväg. Så den här fas 2-studien har vi designat så att om den lyckas så kan det vara registreringsgrundande. Alltså det kan vara den sista studien vi behöver utföra. Vi är ett publikbolag. Vi är på Nasdaq. Ticker är Abli. Vi reste 200 miljoner SEK förra sommaren och det ska tas till interimsanalysen som kommer ske i den här studien i mitten av nästa år. Så om vi tittar på vad händer här i september och vad är nytt. Det som är väldigt tidsmässigt lämpligt är att nästa vecka är faktiskt World Mitochondrial Disease Week. Kanske inte visste, men om ni har följt oss ett tag så har ni kanske sett att vi uppmärksammar detta varje år tillsammans med de patientorganisationer som finns runt om i världen. Nästa vecka kommer vi ha lite korta videointervjuer och filmer för att berätta mer om våra projekt och vad det är vi försöker åstadkomma. Lite nyheter då, för två veckor sedan så släppte vi pressmeddelandet att vår huvudprodukt då, KL333, fick så kallad fast track designation av den amerikanska läkemedelsmyndigheten FDA. Och det är ytterligare tecken då på att detta, de bekräftar att mitokondriella sjukdomar är ett område som är väldigt allvarligt för patienterna och att det inte finns tillräckligt medicinsk hjälp för de här sjukdomarna än så länge. Det som också är väldigt roligt är på vår fas 2-studie då, som heter Falcon. Nu har vi aktiverat alla de sites som vi planerade. Och så de är alla aktiva och vi är på väg att uppfölja det som vi har satt som mål. Att rekrytera alla patienter i den första delen av den här studien, de som ska lägga till grund för interimsanalysen, till slutet av 2023. Och det är vi väldigt glada att se att de här klinikerna som vi samarbetar med är så aktiva, är så duktiga på att få in patienterna. För det är ett av de tuffaste områdena när det gäller särläkemedel, att rekrytera patienter. Okej, om vi backar lite grann. Lite kort om vad mitokondrier är. Det här är en liten illustration av mitokondrien. Den finns i alla våra celler. Det kallas för cellernas energi eller kraftverk. Det är de som ser till att det vi äter och syrgasen vi andas in kan effektivt omvandlas till cellulär energi.
Och jag har kanske varit med om att pressa mitokondrierna till max. Och om vi försöker springa upp för en trappa så kan vi erfara att vi får mjölksyra. Laktat med medicinskt ord. Och det bildas när cellernas mitokondrier inte riktigt klarar av att leverera tillräckligt mycket energi. Och det kanske är just i musklerna när vi anstränger oss väldigt hårt. Problemet är då, vid mitokondriella sjukdomar så finns det en genetisk förändring som gör att mitokondrierna inte riktigt fungerar som de ska. Så det leder till en kronisk energibrist. Om vi tittar lite djupare på mitokondriella sjukdomar. Vi har då, eftersom vi vill bli världsledande på detta, så har vi försökt verkligen förstå den här sjukdomen både från ett vetenskapligt perspektiv, från ett medicinskt perspektiv, från ett betalarperspektiv, alltså sjukhusen och myndigheter som ska betala för det, men kanske viktigast av allt från patienternas perspektiv. Och det är egentligen grunden för allt. Och här är några videor som vi har på vår hemsida och på YouTube där patienter har berättat för oss hur de upplever sin sjukdom. Så detta, det är en ovanlig sjukdom, men ungefär 1 av 5000 individer globalt riskerar att drabbas av en mitokondriell sjukdom, och det är ofta väldigt svåra sjukdomar. När det drabbar en i barndomsåren så kan det ofta vara ett par års överlevnad, och om det drabbar en i vuxenliv så lever man ofta ett normalt längd, men man har gradvis ökande symptom. Det kan vara allt från hörselnedsättning, synnedsättning, men ofta drabbas de här energikrävande organen som hjärtat och muskulatur. Och det som är viktigt är då att det finns inga terapier. Så det är liksom en jordfull mark vi beträder här. Lite kort vår pipeline. Som sagt, KL133, vårt huvudprojekt. MV354 ska jag nämna lite kort. KL133 är som sagt i en fas 2-studie som vi hoppas är registreringsgrundande. KL133 är redo att gå in i kliniska studier. Och sen så har vi ett gäng tidig forskning på området också. Kort också om marknadspotentialen. Vi har gjort med ganska modesta beräkningar så ser vi att detta är en miljardmarknad. Och här har vi ändå antagit att vi kanske kommer vara nummer två till marknaden. Och vi har prisat produkten ganska modest i det här prisintervallet där vi ser att särläkemedel finns. Så det finns väldigt stor potential. KL133, också lite kort om det. Verkningsmekanismen, det riktar in sig på att återställa balansen av något som heter NAD plus NAD H. Det här jag berättade om när vi samlar på oss mjölksyra, det är när det är brist på NAD plus. Och så det är liksom cellens sätt att se till att energimaskineriet kan fortsätta ett litet tag till. Det är liksom en grundläggande sjukdomsmekanism vid mitokondriella sjukdomar att det är en obalans på dem där. Och det är precis det KLF-333 ska återställa. Vi har gjort en rad fas 1-studier, den här första delen i mänskliga studier. Och vi har sett en väldigt stark säkerhetsprofil från de studierna. Vi gjorde också mitt under covid en liten studie patienter, en fas 1b-studie. Och där såg vi väldigt lovande signaler för att vi verkligen kunde göra en positiv förändring i de effektmått vi inriktas mot. Det var lite för liten för såklart att säkra slutsatser, men allting pekade åt rätt håll. Det är ganska begränsat med bolag. Det är kanske 5-6 bolag som är aktiva i det här området. Och vi ser det som snarare som en fördel om någon kan komma in för oss. För att det är ingen som har riktigt någon konkurrerande verkningsmekanism, utan vi ser dem mer som komplementära. Men det är så att vi är ungefär alla ungefär i samma fas. Och det är ett helt nytt läkemedel, så därför har vi en stark patentskydd. Om vi går tillbaka till vad som har betydelse för patienter, så har vi som sagt lagt ganska mycket energi där. Samarbetat med patientorganisationer, bland annat här, med en amerikansk patientorganisation. Och där har vi liksom frågat patienter, vad betyder mest för dem? Och det som framkom redan tidigt då var att det som patienterna tycker är mest besvärligt med sin sjukdom, och de kan ha ganska mycket olika besvär, men det är just den här utmattning, fatigue på engelska.
och nummer två är muskelproblem. Så vi bestämde oss tidigt att okej, vi undersöker de här två, för det passar väldigt bra med vår verkningsmekanism för läkemedlet. Så vi fokuserar på det som heter fatigue, finns det inte jättebra svenskt ord, men utmattning och muskelsvaghet. Och vi såg att det fanns bra test för muskelsvaghet, vi såg att det fanns inte jättebra test för fatigue. Så i väldigt nära diskussion med läkemedelsmyndigheter, framförallt i USA, FDA, så har vi validerat den första specifika skalan för det här sjukdomsområdet. Och det arbetet, det gick ut på att verkligen försöka förstå det från patienternas synvinkel. Men vi hittade inte på något helt nytt, utan vi försökte matcha då patienterfarenheten. Och här är det någon kvinna som berättar, ofta är de ganska frustrerade för att folk säger, ja, jag kan också vara trött ibland. Men då säger jag, man förstår dem inte har drabbats av detta. Och det är liksom kroniskt och det blir värre och värre i takt med att sjukdomen progredierar. Och då säger jag, men kanske någon som har haft en nyfödd och vaknat gång på gång på gång på natten, de kanske förstår den där extrema utmattningen. Och då såg jag att det finns bra frågor som fångar just det hos mitokondriepatienterna. Så det här är vår skala, så den är ganska kort. Patienterna kan svara på den varje vecka i studien. Och vi ser nu att de är väldigt duktiga på att göra det. Så vi implementerar liksom digitala teknologier i studien och kan följa mycket av hur patienterna mår i sitt hem istället för att komma in i kliniken. Jag nämnde att vi gjorde en fas 1b-studie. Så det var väldigt bra. Vi kunde liksom testa och liksom finslipa designen på de senare studier. Så vi gjorde en studie på 8 patienter. Den var ganska kort, bara 10 dagars behandling. Men vi såg att både när vi testade fatigue och när vi testade muskelfunktion så såg vi förändringar i rätt riktning, minskad fatigue i de som fick den aktiva behandlingen på LF3P3 jämfört med placebo. Och placebo, som vi vet, är en identisk tablett som ser exakt likadan ut. Ingen vet vad de får, men det är ingen aktiv substans i den. Och likadant i muskeltestet. De som fick den aktiva substansen förbättrades bättre än placebogruppen. Så, och när vi jämför det så ser vi som kliniskt meningsfulla effekter. Vi ser också att det var en relation till hur mycket substans som fick ut i blodet. Så den här Falcon-studien, vår fas 2-studie, den är betydligt längre. Vi sitter på att komma högre upp i dos. Den har alla kvalitetsaspekter som krävs för en registreringsgrundande studie. Så den är såklart randomiserad och det man kallar för dubbelblind, så varken vi, patienterna eller läkarna vet vad de får. Det är vuxna patienter och den har många sådana här adaptiva komponenter. Vi gör en interimsanalys efter de första 40 patienterna, så det är det vi fokuserar på nu. Och sen kommer vi expandera och hur många patienter det kommer vara i slutändan, det beror på den här interimsanalysen. Och det som också är spännande är att vi har två primära effektmått. Så vi kan säga att vi har två chanser att lyckas. Och den ena är den här fatigskalan och den andra cytostantestet. Och myndigheterna har gått med på att vi har två primära endpoints för att de säger att båda aspekterna är viktiga för sjukdomen. Så det räcker med att vi lyckas med ett av måtten för att studien ska anses lyckas. Men sen har vi ju såklart designat den för att vi vill lyckas på båda. Vårt andra projekt som är lite tidigare, där är det inte vuxna vi fokuserar på, utan det är barn med en av de svåraste sjukdomsyttringarna av mitokondriell sjukdom, kallas LIS sjukdom. Och det var en uppfinning som vi fick i labbet, jag och forskningschefen, för ett ganska bra tag sedan, när vi undersökte celler från en patient med LIS sjukdom. Och då såg vi att den dysfunktionen som patienterna hade, den kunde vi återställa med hjälp av ett näringsämne som heter succinat. Men problemet var att succinat tas normalt inte upp av cellen. Så då utvecklade vi en så kallad prodrog av det, och efter mycket olika tester och olika kemiska strategier så fick vi fram en drog som hade väldigt bra läkemedelsegenskaper. Man kan dricka det, tas upp bra och går till hjärnan. Och det är en helt ny substans, så det senaste patent för just MP3-4 blev godkänt tidigare i år. Och så naturligtvis lite grann om teamet. Jag som är här idag, Katarina, vår CFO, sitter här i publiken.
Jag nämnde vi har Ellen Donnelly som VD med väldigt lång erfarenhet av läkemedelsutveckling. Både från små biotechbolag som vi själva och från större bolag som Pfizer. Eskil Lemer, grundare. Dag Nesse är vårt senaste tillskott. Väldigt viktig för den här erfarenheten att ta läkemedel från sena studier till marknadsbekännande. Internationell styrelse som leds av David Lascopoli. Många viktiga key opinion leaders i fältet. Så vi är väldigt väl positionerade tycker jag att ta oss till vårt mål att bli ett globalt ledande läkemedelsföretag inom det här nischområdet. Tack. Bra. Tack så mycket för en bra presentation, Magnus. Så kör vi lite frågor. Ja. Jag tänkte den här, när jag kommit igång med fas 2-studien här och jag tänkte på interimanalysen. Vad är, liksom, är det jättebinärt det här eller finns det liksom något mellanutfall i interimanalysen? Ja, det, precis. Det, en sak är binär och det, vi har en sån här futility-analys. Så om vi ser att det inte är någon signal att det kommer att fungera, då kommer vi stoppa studien och satsa på våra andra projekt. Men sen så är det viktiga här är att vi vill att den här ska vara registreringsgrundad. Så vi kan egentligen inte titta på datan öppet. Så att den kommer att göras helt blindat. Så det vi kommer få från en helt oberoende kommitté är hur många ska ni inkludera för att nå liksom power i båda era endpoints. Så egentligen kommer vi få en siffra på hur många patienter behöver vi för vår studie. Just det. Ja. Och det är därför ni har angivit ett intervall då på studier på Pembo. Precis. Ja, just ja. Det. Sen tänkte jag på, ni hade ju en fas 1b-studie där som ni har bra data i. Ja. Är det samma patientgrupp som ni rekryterar eller finns det vissa liksom skillnader i... Ja, i princip är det samma, fast vi har satt lite striktare kriterier. I fas 1b så krävde vi bara att de hade den här sjukdomen, men vi tog egentligen in alla. Mm. Nu har vi satt liksom lite trösklar för att de ska ha så här mycket fatig på vår skala. Mm. De ska ha inom ett intervall på det här sit-to-stand-testet och så. Så vi har försökt finjustera lite mer för att öka chanserna att få bra signal. Just det. Och då är det egentligen lite sjukare patienter, eller? Ja, de är överlag ganska sjuka. Ja. Det vi ser till är att de har de här två delarna av sin sjukdom. Mm. Sen en del har mycket synnedsättning, en del har mycket hörselnedsättning och så vidare. Men sen så ser vi såklart till att vi inte har någonting som kan vara så här confounders. Så att om de har för mycket balansproblem och inte kan göra det här och stå testet, då är de inte riktigt lämpliga för vår studie nu, utan kanske ett senare skede. Ja. Ja, och den här fast track designationen som jag fick, aktien gick ju väldigt starkt på det här. Ja. Hur viktigt är det här? Vilka fördelar medför det här för er? Jo, men det medför en par konkreta fördelar. Kanske viktigast då att varför det heter fast track är just för att det blir en tätare interaktion med myndigheterna, men de ser också till att de, om vi fyller liksom kriterierna fortsatt, att de utvärderar programmet snabbare. Mm. För när man väl har liksom gjort klart allting sina studier, skickar in sin dossier till läkemedelsmyndigheten, så tar det ju ofta ganska lång tid. Men när de har fast track så ser de till att det går snabbare. Så det är den ena delen. Men sen så är det ju väldigt viktigt signalvärde. För jag kan ju stå här och säga att detta är en jätteviktig sjukdomsgrupp och vårt läkemedel är lovande. Men FDA som har sett all vår data, tillgång till all vår data, nu har de sagt att detta är en jätteviktig sjukdomsgrupp och läkemedlet är lovande. Så att nu är det liksom världens viktigaste läkemedelsmyndighet som säger det som vi har sagt tidigare. Så jag tror att det signalvärdet är väldigt viktigt. Det visar lite på behovet av nya läkemedel. Exakt. Och då min nästa fråga, varför finns det inga läkemedel idag? Vad är svårigheten historiskt att utveckla läkemedel mot det här? Jo, men det är ganska komplex biologi och det har också historiskt varit lite svårt att diagnostisera de här patienterna. Ofta har man sett att men den här kombinationen av symptom och så har kanske tagit ett muskelprov och sett att mitokondrierna ser ut att fungera lite sämre. Och fram till ganska nyligen så var det dyrt och lite svårtillgängligt att ta genetiska test. Mm. Men det har skiftat helt liksom de senaste 5 åren. Så nu är det mycket mer tillgängligt. Patienterna diagnostiseras mer och man har en helt annan förståelse för sjukdomen. Mm. Sen tänkte jag lite på, du var inne på primäreffektmåttet där, ni har faktiskt 2 stycken. Ja. Jag är lite nyfiken bara varför man, det låter jättesmart det här liksom, att, man kan slå på 2 olika egentligen. Ja. Varför har ni möjlighet att göra just det här? Jo, men det har att vi inkluderar en grupp som har då båda de här sjukdomsyttringarna. Mm.
det som var kravet för att vi skulle få göra det var att de liksom var separata. För det är inte så att om man har problem med till exempel smärta, att vi använder två olika skalor som mäter samma sak och så ser vi vilken som funkar bäst. Det hade inte funkat. Men eftersom vi har ett som är den här utmärkningssymptomen som egentligen kommer från hela kroppen och det andra som är specifikt för muskelfunktionen, så det är två olika saker. Och då säger man att ja, men det är rimligt att utvärdera dem separat. Just det, så det är alltså två olika symptomgrenar på samma sjukdom. Precis. Och det som gör det lite svårare då är att då måste vi ju ha patienter med i studien som har både och. Mm. Så då blir det lite tuffare att rekrytera. Men vi ser att rekryteringen går bra. Och det är ju för att båda symptomen är så pass vanliga. Just det. Ja. Bra, nu har tiden faktiskt tagit slut här. Så jag får tacka dig så jättemycket. Tack så mycket.